Birgitta, vad tycker du om coronan? Skojar du nu eller? Frågar du mig vad jag tycker om corona? Jag hatar den här jävla coronan. Jag är så förbannat jävla trött på den här förbannade jävla skitsjukdomen. Jag hatar corona. Det är för jävligt. Jag får inte ens gå ut och handla för jag är i riskgrupp. För jag är gammal rökare och har bara en lunga. Och travet är nedsänkt så man har fan ingenting att spela på heller. Och allt annat jävla skit är nedsänkt. Man får inte göra någonting. Har du några symptom då från corona? Om du har symptom! Jag kan säga att i natt så låg jag hosta så jag flög upp i taket! För att jag hostar så jävla mycket. Jag hostar så mycket så jag hostar ur mig själv magsäcken! Så jag tror nog sova på den där jäkla magsäcken. Jag orkar inte stoppa tillbaka den i käften. Okej. Okay. Ja, nu ska jag gå och vila för jag är så jävla less på corona. Hej!